Utbildad hudterapeut. I dagens video tänkte jag att vi ska prata lite grann om just rakning. Och all sorts form av rakning är ju hyfsat densamma. Så vare sig det är så att du rakar dig i ansiktet, under armarna, i bikiniområdet eller på benen så kan du använda dig av de här tipsen. Och nej, ingen bryr sig om du rakar dig, vart du rakar dig eller om du väljer att inte göra det. Det är såklart inget måste. Men det som jag upplever personligen, det är att jag brukar raka mig lite oftare nu under sommaren, vilket jag också har för mig att de flesta andra också brukar göra. Så därför tänker jag att nu på våren kan passa bra för oss att gå igenom just de här olika tipsen. Hur du rakar dig på bästa sätt och just för att undvika att få de här små röda prickarna, rakfinnarna och inåtväxa hårstrån efteråt. Och det första jag tänker att vi hoppar in på det är nämligen preppen, det vill säga saker vi gör innan vi rakar oss. För rakning är ju ganska så slitsamt på huden och det finns några saker som vi kan göra för att verkligen maximera slutresultatet, att det blir så bra som möjligt. Men också motverka att vi såklart får de här problemen som prickar och inåtväxta. Och det första som jag vill att du gör innan vi går över till rakning, det är nämligen att du exfolierar huden. Det här gör du helst dagen innan eftersom vi vill inte överbelasta huden med att just så pass exfoliera den och direkt efter gå in och också raka huden. För när vi rakar så drar vi egentligen ett vast rakblad över huden, som en kniv egentligen. Och det kommer ju alltid dra bort lite hudceller, så är det så att du nyligen är exfolierad så har ju du tagit bort de här gamla hudcellerna högst upp som är döda och bara ska ramla av. Men går du då in och rakar kommer du då att skrapa bort de nya hudcellerna också med ganska stor sannolikhet. Så för att minimera risken för irritation vill du göra det här åtminstone kvällen innan till exempel. Då kan du både hjälpa till att motverka de här rakfinnarna, men du kommer också skapa en mycket slätare hudyta för när du sen väl går in och rakar. Det kommer liksom inte ligga i vägen en massa gamla hudceller eller smuts när du väl drar rakhyven över, vilket gör att du kommer att få en närmare rakning, men också att vi kommer inte att dra lika mycket i huden, att slita lika mycket på den. Beroende på vart, vilket område och även vad din hud gillar så behöver du såklart välja vilken form av exfoliering är det du vill ha. Jag har ju precis gjort en video om just hur du väljer rätt exfoliering för din hud. Så kika jättegärna på den. Och är det så att vi snackar för kroppen så älskar jag såklart den här som är ifrån Paula's Choice. Deras 10% AHA kroppskräm. Den här har då 10% glykolsyra. Och den här är som sagt då rejäl, och jag brukar primärt gilla att använda den här på lite större kroppsdelar, på lite större hudyta, så som till exempel mina ben. Går såklart också utmärkt även att lägga på typ venusberget och i yttre delen av ljumskarna. När vi sen kommer lite närmare bikiniområdet, du ska ju såklart inte lägga en syra på dina slemhinnor, det hoppas jag att ni ändå hänger med på. Men när vi snackar om just ljumskarna, typ där som troskanten eller boxerskanten går, ni vet just där, ja ljumskarna, där går det jättebra ändå att lägga den. När det sen då gäller för under armarna så är ju det området lite mer känsligare så där brukar jag ändå köra samma som jag kör i ansiktet även under armarna. För det är ju nämligen en tunnare hud där på det området och risken är att det kommer bli irriterat om du kör på någonting som är väldigt, väldigt starkt och till och med att du kommer kunna få missfärgningar eller hyperpigmenteringar i det området. Jag vet att väldigt många brukar gilla att köra den här som är ifrån The Ordinary, deras 7% glykolsyra. Visst, den kan funka jättebra för väldigt många, men specifikt om det är så att du har kanske en känsligare hud eller om du har en mörkare hudfärg kommer du faktiskt kunna löpa större risk för att få hyperpigmenteringar under eller i din armhåla på så sätt. Eftersom det är tunnare, känsligare hud, kör du på för starkt kommer det bli som ett trauma för huden om den blir irriterad. Och din hud kommer som försvar producera mer melanin. Så du kommer som få mörka fläckar där under. Så därför brukar jag inte riktigt gilla att rekommendera typ glykolsyra eller riktigt starka kroppsprodukter under just armhålan, speciellt och specifikt om du har just en mörkare hudfärg, för det är inte värt risken. Så helt enkelt, är det ett känsligare område så kör en mildare syra eller det som du brukar ha i ansiktet. Är det så att du verkligen inte vill använda en syra? Visst, jag kan också tycka att det är okej med att ta och blöta en frottéhandduk och försiktigt då skrubba den över kroppen. Däremot, det här kommer inte ge sådär jätteeffektiv exfoliering eftersom det är lite beroende på hur mycket du skrubbar, hur länge du skrubbar det, vad du har för handduk och så vidare och så vidare. Plus också att det kan även alltid irritera eller till och med för vissa ge mer eller värre inåtväxta eller irriterade hårsäckar, för du är ju där och skrubbar och gnuggar och irriterar, så de kan liksom reagera och du kan få fler röda prickar. Så ha det också i åtanke. Sockerskrubbar däremot gillar jag inte, vilket jag också nämnde i den här videon om just exfolieringar. Och det är just för att jag som sagt tycker att de är lite för riviga och för rispiga på huden, för det är ganska stor chans att du skapar sådana smås mikrosår i din hudbarriär när du river runt på dem, för de agerar ju egentligen som ett sandpapper. De slipar bort gamla hudceller. Vilket också gör att de inte är sådär jätteskonsamma och har lite fler nackdelar till sig. Så vill du ha något skonsamt, välj helst inte det. Efter det, om vi ska hoppa över till under tiden som du rakar dig. Det som du vill göra direkt först och främst är ju såklart att du vill rengöra området. Just att vi kan se till så att det inte är bakterier eller smuts eller så på området. Är det i ansiktet, använd din vanliga ansiktsrengöring är det på kroppen, använd gärna liksom en skonsam och mild kroppsrengöring. Därefter så vill jag faktiskt att du ska undvika skummande rakgel. Det här är nog det som de allra flesta gör fel tycker jag och det är nämligen för att en skummande rakgel, vilket är typ det typiska klassiska som de flesta brukar använda, brukar kunna vara mycket mer uttorkande och en hud som blir uttorkad kommer både ett ha svårare för att läka så det kommer ta längre tid och du kommer löpa större risk för att få inåtväxta. Då får du kanske gärna det här yttorra, så när håret sen försöker växa ut så stoppar den av just den här torra hudcellen som ligger för. Så du löper större risk för att få rakfinnar om du använder dem. Välj istället såna saker som till exempel balsam, olja, Jätte, jättefina. de mjukgör nämligen hårsåret på ett helt annat sätt. Är det så att du verkligen vill ha specifika produkter för ljusrakning, välj då istället antingen en Shaving Cream eller en Shaving Balm. De är som lite mer återfuktande. Det som jag personligen alltid brukar köra på är nämligen balsam. För det har man alltid redan i duschen så det är ganska simpelt också att inte behöva köpa en till produkt. Men de är nämligen jättefina på att just mjukgöra hårstrået. Så det kommer inte vara lika trubbigt eller lika bångstyrigt och det kommer vara mycket enklare att raka. Mjukgör också huden. Men du kan sen såklart också välja någon av de andra. Till exempel mandelolja är väldigt, väldigt fin. Funkar jättejättebra också på de intimare områdena för det är vanligtvis den skonsammaste oljan. Men jag kan länka såklart några olika alternativ till just istället för en sån här skummande uttorkande rakgel. Därefter vill du se till att du har en bra och skonsam rakhyvel med vassa rakblad. De här rakbladen ska faktiskt bytas mellan var femte och tionde rakning, det vill säga vi ska se till att de här inte hinner både bli trubbiga, men också vill vi undvika att det hinner växa en massa bakterier på dem. Så de ska faktiskt bytas ut oftare än vad man tror. Så det här blir ungefär varje varannan månad beroende på på Såklart för ofta som du rakar dig. Några vanliga och även populära rakhyvlar är bland annat den här som är ifrån Estrid. Det här är det som jag personligen gillar bäst och brukar använda. Sen vet jag också att andra brukar även tycka om de här typiska mansrakhyvlar eftersom de som används för att raka skägg oftast är lite bättre för att följa kurvor och konturer och lite grann och kan vara lite mer effektivare också på så sätt. Men se egentligen till att du hittar en rakhyvel som funkar just för dig och som du också verkligen tycker om och är enkel för dig att använda. Därefter, hur ska vi då raka? Jo, vi ska nämligen raka med hårs. Vilket helt enkelt innebär att du rakar i samma riktning som hårstrået växer. Väldigt, väldigt många gör misstaget att de faktiskt rakar åt fel håll, det vill säga mot hårs. Det här kommer visserligen att ge dig en närmare rakning, men tyvärr orsakar mer irritation. För till exempel om vi då har ditt lilla hårstrå som ligger här, det växer åt det här hållet. Tar du då din lilla rakhyvel här och ska raka mot håret, kommer du då faktiskt att lyfta upp hårstrået och när du då rakar, visserligen, du kommer att få en närmare rakning eftersom du eh, kattar av hårstrået mycket längre ner, men du kommer att rispa på huden som ligger under hårstrået. Så det kommer att leda till mycket mer irritation. Jämförelsevis, om du då har ditt hårstrå och du rakar med hårs, du kommer inte få lika närmare rakning, men du kommer nästan inte alls att rispa någonting på huden som är här under, eller hur? Och det här är faktiskt jätteviktigt också att försöka dubbelkolla, för till exempel rakar du skägget så växer det faktiskt åt lite olika håll. Nämligen på kinden så brukar det växa neråt, medan här på halsen växer håret istället oftast uppåt, så man måste faktiskt hålla koll på varje litet område. Vart åker håret egentligen? Det här är dock, bortsett från under armarna, där under kommer faktiskt för de flesta utav er att hårstråna att växa åt alla olika håll samtidigt. Det vill säga att du kommer måste både att dra uppifrån och nerifrån på alla olika ställen för att få med håren överhuvudtaget. Så det är som ett litet undantag. Därefter så kommer vi in på vad du ska göra efter att du nu har rakat huden. Och det första som jag kommer rekommendera, det är nämligen att du ska smörja med Aloe Vera. Den är ju bevisad kunna vara lugnande, läkande, kan också dämpa sveda i huden men också inflammation, och är även återfuktande. Den är väldigt, väldigt enkel, smidig att smörja ut på området, de flesta har också lite Aloe Vera hemma, och är ganska enkelt att hitta på typ alla apotek. Vanligtvis vill du leta efter någonting sånt som har ganska mycket, hög mängd av just aloe vera gel, typ 98-97% ungefär och det kan du då till och med även använda till exempel efter att du har solat men specifikt då också väldigt bra även efter att du har rakat dig. Är det så att du rakar ansiktet kan du då till exempel börja med att lägga den här och sen kanske till och med vilja lägga en barriärkräm ovanpå för att få lite extra fuktbevaring och även lugna på extra sätt. Då har jag till och med väldigt många tips i min video om just en skadad hudbarriär på olika barriärkrämer. Så här på rak arm så kan jag tipsa om puritos sovmask. Den som är väldigt lugnande och läkande. Den är jättejättefin. Den vet jag att väldigt många som brukar raka skägget eller ansiktet ungefär dagligen brukar märka väldigt stor effekt ifrån att den är väldigt, väldigt fin på att lugna och dämpa. Den andra saken som jag också tycker är det absolut viktigaste om du rakar huden på kroppen, det är att du nämligen ska undvika att ta på dig tajta plagg. Och det är just för att du vill undvika att ha någonting som ligger emot och orsakar friktion mot området. Speciellt om tyget till och med är utav till exempel polyester som vanligtvis inte brukar låta huden andas så alltså mycket där under utan det bara kommer ligga emot och skava och liksom hålla inne allt. Det här tycker jag gör som allra, allra störst skillnad på om jag får inåtväxta hårstrån eller inte. För du ska nämligen absolut inte ta på dig dina tajtaste, smalaste skinny jeans om du har precis rakat benen, eller ta på dig din minsta lilla stringtrosa om du har rakat intimområdet, förstår ni? För tyget kommer ju nämligen att ligga emot och skava och irritera och till exempel också kunna göra så att hudceller eller tyget till och med ligger för när håret försöker växa upp igen. Om du har möjlighet, försök verkligen att låta området få lufta helt och hållet. Det vill säga helst de första timmarna, vilket också är varför jag brukar rekommendera att man kanske rakar sig då på kvällen och helst kanske då till och med sover helt kommando för att verkligen låta området få ha ingenting som ligger emot och skaver. Slutligen, om du verkligen vill fortsätta att motverka de här inåtväxta hårstråna. För så fort som det här hårstrået som du har kapat av försöker att växa upp och ut igen, så vill vi ju se till så att det inte ligger någonting för. För det är ju då som den blir tilltäppt, eller inåtväxt. Det är då som den liksom kurvar sig tillbaka och blir som en liten hårboll under ytan. Vad behöver vi då? Jo, nämligen regelbunden exfoliering. Så fortsätt då egentligen med den formen av exfoliering, den produkt som du använde kvällen innan som du rakade dig, ungefär 2-3 gånger i veckan. Men avvakta åtminstone 24 timmar efter att du har rakat dig innan du exfolierar huden igen. Och det är ju som sagt för att om det är någonting som ligger för på hudytan vill vi att det ska ramla av så att hårstrået kan komma ut igen. Sen så har jag några extra små tips att tänka på som faktiskt kan göra väldigt stor skillnad. Speciellt om det är så att man fortfarande märker problem med de här rakfinnarna. Den första är nog ett misstag som de allra, allra flesta också brukar göra. och Det är nämligen att man faktiskt ska undvika att lämna sin rakhyvel i duschen. För en fuktig miljö kommer bakterier att trivas i. Och varje gång som du då duschar kommer rakhyven också att få lite vatten på sig. Så det kan påverka både rakhyvelsbladen, men också om det är så att du har en sån här strippa eller remsa med lite mjukgörande gel, det här som kan sitta på vissa rakhyvlar, så kommer ju det också att försvinna. Så efter att du har rakat dig, se till att du tar bort rakhyven från duschen och har den på ett torrt och svalt ställe. Ett annat tips är nämligen att använda sig av deo. Nämligen att smörja på en doftfri deodorant efter att man har rakat sig. Det här såg jag nämligen att Glow Addictions, tror jag att hon heter, på Instagram tipsade om. Hon är väldigt, väldigt duktig på hudvård, väldigt många bra tips. Jag håller väl kanske inte med om exakt allt som hon brukar ta upp och prata om. Vi har väl lite olika saker vad vi gillar i produktväg och sånt där, men hon brukar ha väldigt många bra tips. Och hon sa nämligen då att man kan hjälpa till att ha på lite deo efter att man har rakat sig, specifikt då på intimområdet för att motverka de här rakfinnarna. Och det är ju då primärt för att deodoranten kommer hjälpa till att motverka friktionen. Så det här kan vara ett väldigt, väldigt bra tips om det är så att du måste klä på dig direkt efter att du har rakat dig, att du måste sätta på dig kläder eller tajta kläder specifikt. Att se till att du har som en friktionsdämpare däremellan. Jag ska väl säga att jag märkte lite skillnad av det här tricket, inte jättestor skillnad, men jag har redan i grund och botten inte så där jättemycket problem med de här rakfinnarna längre eftersom jag redan använder mig av alla de här tips som vi redan har gått igenom. Däremot är det så att du vill ha tips på en deodorant. Jag gillar ju väldigt mycket de här som är från Bats. Det här är ju dock deras antiperspirant, men de har också en deodorant har jag för mig och det här är då också en parfymfri. Så det kan vara ganska svårt att hitta parfymfria deodoranter och antiperspiranter. Men det kan i alla fall vara någonting att testa om det är så att du fortfarande märker problem med röda prickar. Och sen det sista, sista som jag vill säga, att bli helt prickfri är inte riktigt realistiskt så länge som det inte går och lasra dig. Laserhårborttagning är nämligen det enda som kommer kunna ta bort såna här rakfinnar helt och hållet och permanent. Och det är ju just för att man tar bort hela hårväxten i sig. Som sagt, för att rakning är ju alltid en form av irritation för huden, för det är ju i grön botten faktiskt ett rakblad som vi drar och rispar över huden. Så man får ha lite liksom realism också i åtanke. Men åtminstone med de här tipsen så kommer bekymret att bli mycket, mycket bättre. För min del, jag kan få kanske en eller två, max, egentligen, när jag verkligen använder mig av de här tipsen. Speciellt också med att se till att vara konsekvent. Men med det sagt var det faktiskt allt för den här videon. Jag hoppas att den varit hjälpsam och du får jättegärna också kommentera om det är så att du hittar någonting av de här sakerna som faktiskt hjälper dig väldigt mycket. Så jag vill såklart tacka dig för att du har tittat tills vi ses nästa gång. Kom ihåg, ta hand om dig och ta hand om din ut. Hejdå!